så normalt som möjligt, fokuserad och disciplinerad och koncentrerad. Det handlar om i alla matcher, och spelarna är duktiga, men vi ska inte släppa oss ned, inte en centimeter eller inte ett gram. Vi ska vara väldigt, väldigt fokuserad och koncentrerad. I Polen vann HIF med 3-0. Det bäddar för en trygg returmatch på Olympia på onsdag kväll. Lyckas de slå ut polackerna tar sig klubben vidare till playoffspel i Champions League. HIF är medvetna om att läget är bra, men de tar inte ut någon seger i förskott. Vi tänker som så att innan matchen börjar så står det en match 0-0. Och det är det sämsta vi ska när vi är färdiga också. Tror ni att ni lyckas hålla nollan? Jag tror faktiskt det. Vi har varit duktiga på det nu. Vi har varit koncentrerat och hållit disciplin, så vi är duktiga på det. Det vet jag inte. Det är alltid förhoppningen man går ut i match för att man ska göra det. Men om jag inte skulle göra det och det räcker ändå, så kommer jag vara glad för det. Hur tänker du och lagkamraterna när ni har leder med 3-0 inför den här matchen? Nej, vi försöker inte tänka så. Vi vet om att vi har ett väldigt bra resultat med oss, men vi vet också om att det är en ny match här och det kan hända väldigt mycket i fotboll. På gott och ont. Vi går ut och tror att, eller vet att den här matchen börjar på 0-0, och det är det vi kör på. I våra tankar finns bara det. För att använda Åge Hareides egna ord så tyckte han att tisdagsträningen gick okej, men att det finns detaljer att slipa på. Jag tycker det ser bra ut. Vi har en trupp som jobbar gott samman och har mycket att glädja sig till. Och hvis vi nu levererar en bra match imorgon, så har vi en mycket, mycket trevlig höst att se fram emot.